Vad gott det ska bli med munk. Mm, jättegott. Undrar hur många man får ta. Fem? Fem? Du har dem där med strössel. Men nu ska väl jättegärna ta en bild med Sara Larsson. Där. Jag säger, ja men vi går och gör det, men hon, jag vill inte vara med, men hon vill verkligen inte göra det här själv. Nu ställer vi oss kö så jag får ta en bild. Jag kommer att göra det själv, men jag kommer att uppskatta dig mer som vän. Nej, du fick komma hit. Nej men gud, vänta, snälla, en till. Länge sedan det var man som träffade. Eller hur? Men alltså gud, vi har en hel grej om det här. Inte med, alltså den här. Dålig kvalitet. Nej men så blir den bara jo, men det... Alltså, det blir alltså, jag håller med, men jag håller inte med. Jo men det är sant. Ja men jag, alltså jag bara filmar hela tiden. Nu går vi hem och sover. Vänta. Är det vi som piper? Ja, det kan du sjunga om. Jag ber så hemskt mycket. Nej, men gud. Sånt händer alltså, när man tjuvar. Har du hört jag sa? Du är grym, Sara. Du är grym. Because I'm happy cut along if you feel. Det är så jävla sjukt att alltså, den bara åker in. Verkligen. Alltså verkligen så jävla sjukt. När jag tänker på det här också. Det att jag tänker på att det måste ha varit folk här inne. I, alltså här. Mm. Som stod och jobbade. You don't know what we know. Nej. Vad är de säger? You don't know what we know. Nej. Nej, we don't know. Nej. Nej. Because we know. We all know what we know. And we all know. Nej. And we people won't know what we know. People. Nej, nu har du fel. Jo, nej, jag har rätt. Jo, men de säger det först. People won't know what we know. So, but people won't know what we know. Rumors only grow, and we both know what we know. No, no. Så går det. Alexander, rumors only grow, and we both know what we know. Tävla om en sak. Den tunnelbana som kommer först är bäst. Ja men det var väl kul för dig att ja, det var jättekul, tack mig. Vem är världens, ja men då är jag bäst. Då behöver inte min tunnelbana komma först. Eftersom nu fick du faktiskt träffa Sara Larsson. Ja det var din förtjänst. Fuck. Felicia är bäst. Och min kom om 13. Va? Bunkrar ni upp för fest eller? Ja. Mormor ska köra hårt. När katten är borta dansar råttorna på bordet, säger man. Det är väldigt, väldigt varmt idag. Vi är på väg till landet. Du måste trycka på den gula knappen. Jo, det är grann på Cypern. Jag blir så glad. Nu är vi framme! Det är 29 grader ute. Alltså, hur nice är inte detta? Puss! Kan vi inte flytta hit? Åh gud vad skönt, nu ska jag sätta mig i stol. Jag mår fortfarande sådär så att jag ska nog inte ligga ut i solen så mycket, tyvärr. De är faktiskt jättegoda. Jo! Oj, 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 oj. Kan ta en liten bild så här. Alltså det är inte jätteinstagramvänligt måste jag säga. Men jag gör ju ingen Instagram. Jag gör ju bara vår lilla grupp som är fyra personer. Oh damn drama. Tonfisk och lamm. Det här är goals eller vad säger ni? Mm. Vad betyder det? Mål kan jag säga. Goals. Nej men gud. Och fettet där var gott. Smaka det. Mm. Jag sitter på, alltså jag ligger, sover på samma sätt varje kväll. Jag sitter vid datorn hela tiden. För de har sagt att hon inte går med dem, men hon är för tjock. Vad säger du? Mamma, du har hål i klänningen också.
där på, där på sidan. Ja, ja, det är malätet. Nej, varför har du alltså en långklänning och typ mjukisbyxor och en liten poncho? Allting är svart, ja. För jag försöker se lite syndig ut. Men kolla vilka vita fötter jag har. Ja, herregud, du ser ut som ett lik. Och nu har jag ett djur här i också. Nej men fy, nej men titta, nu åkte den i mitten. Men du får... Titta, stackaren. Han är ju full nu. Oj, får ta en vägen. Titta, nu kan du flyga iväg. Kan han inte göra, han är ju dränkt i vin. Ja, det var han faktiskt. Han är död. Men, mamma. Där bor mormor i friggeboden. Där bor vi. Välkomna. Nej. Hello MTV, welcome to my crib. Vilken på sängen och säger this is where the magic happens. Nej. Jo. This is where the magic happens. Yeah. Stora robusta, va? Titta, så stora klasar hänger. Det är speciella böcker här. Här till exempel kan man läsa om olika kvinnor. Om man är intresserad av vilka kvinnor i Stockholm som har gjort, byggt skolor. Kan du läsa mig? Det är feministiska böcker de här. Och titta vilken härlig säng jag skulle vilja sova här. Ja. Åh gud vad skönt. Ja. Du vet det är bara en pimpinett är mig. En kvinnopotta. Ja, jag ska visa det här. Det är en sån som man sätter mellan benen. Förr i tiden gjorde de det under kjolen när de inte hade några underbyxor. Så bara sätter man den så här. Så, kolla. Och så står man lite så här och låtsas som det regnar. Och så kissar man samtidigt. Sätter man ett lock på. Och om så, man behöver kissa i kylan. Och sen blandar man i en tonic dagen efter. Nej, men får jag ärva den och så får du ärva den. Och jag vill ha svart. Platsur. P betyder personplatsur, T betyder ting. Nu vänder jag. Är hjärnskada. Flintskalle. Dumskalle. Ja! Han är så dumskalle. Jag tänkte lite en skalle, men kolla vad ful. Jag tror att det blir bättre med öron. Militäröverste. Militäröverste finns vi som heter. Militärgrad. Okej, är ni beredda? Mm. Tåstepp. Tåstepp. Det finns inget som är. Ja, det är en fot. Ja, och vad och bra. Och så är tån. Tån. Nageltrång, det här har jag sagt. Fot, det är en tå. Ballett. Tå. Tåström. Tågång. Tå framåt. Gå på tå! Ja, men... Då skulle man inte göra sådär. På tå. Det där ser ut som en klump. Tågång, sa du mamma. Ja, vad är det? Ja, exakt. Men bara... Jo! Oj. Jag vill leta rätt på grejer jag kan sno hem till mig. Oh, cute. Den vill jag ha, tror jag. Men jag älskar ju bara. Ja, men du, vattenrening. Fy fan, jag är glad att jag inte går i skolan längre. I skolan med din tjej eller? Hon är inte min tjej. Alltså. Lyssna på deras röster. Ja, gud vad fint det var. Att du kan det. Kolla, Eva hade skrivit Adam hjärta. Och hon tappade pappret. Och Adam hittade. Jag är inte intresserad av Adam och Eva. Nej, i helvete skrek jag. Jag är nästan förbannad säker på att kunna lägga. Men det är ju, han tycker att han är snäll när han inte har gjort något dumt. Nu har man ju mer, nu har man ju mer vad heter det? Ansvar själv, ja, än vad man hade då. Ja, det tycker jag också. Nej, men vad tyckte du? Var det inte en bra pjäs? Ja, alltså den var väl helt okej. Det var inte så här wow. Men jag förstår kanske att du tyckte att den var wow 1973. Nej, det var naturligtvis. Men ändå. Den dödsdansen med honom var bra. Nej. Har du fått en fästing? Ja, det sa jag till henne nu.
Att mamma, då måste vi kolla på mig också. Ja, men gud, har du på kameran på? Det vill vi inte ha. Det. Klara färdig att gå. Stopp. Land. Danmark. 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 Du går nu. Det har jag med. Donners flod. Nej, det är hon har det finns väl. Donners flod, finns inte det? Nej, du googla upp det. Googla. Kom. Donners hotell och brasserie finns det. Du får minuspoäng. Nej. Daggkåpa. Dragon. Daddelträd. Det växer väl på träd. Där, ja. Daddelpalm heter det egentligen. Ja. Men. Aqua. Det är vatten. Fast... Ja, nej. Ja, det kan man väl få. Nej. Amazonfloden. Atlanten. Hur svårt var det då? Sorry. Umeälv. Umeälv. Ungerska floden. Nej, det får fan ge sig alltså. Det där slår inte ens upp. Nu ska vi rita av den här personen. Ja, men det kommer inte att gå. Du var nej. Faktiskt ingen snygg mamma. Nej. Jag måste... Nej! Men vad är det där? Alltså, men hur går det? Det är snoppen. Men det här... Det är nacken. Ja, det var ju mycket bättre. Det är nästan ganska snygg. Ja, men det tänkte jag var bra gjort. Ja, nu har jag gjort färdigt. Han ser ut som Osa Bindar. Exakt, en kopia. Den är med ögonen. Ja, jag tycker det är ut som Osa Bindar. Ja, han ser ut som exakt som Osa Bindar. Och det, ja. Jag ska snart gå och lägga mig. Jag ligger där som en lite kvinnohistoria. Ja.